Ja, så var jag då i Rissne, en förort till Stockholm, så här en sen torsdagkväll. Jo, vi ska spela fotboll såklart. Ett skönt gäng grabbar som samlas här på torsdagkvällarna. Tuffa, hårda jäklar för att lira boll. Och det är ju futsal, fast en liten hårdare form av futsal. Häng på! Ja, de kör ju lite så här cheerleading-träning ser de här i början, så det är tufft. Men här sitter Maestro Lundmark och ser bass ut inför torsdagsfotbollen. Hur många allsvenska matcher? 150 tror jag. 150? Ja. Ja, det är ändå okej. Okay. Tre som målvakt, men resten som forward, va? Ja, mittfält där. Ja. Det var de flesta positioner. Ja, det är härligt. Då kunde det vara på den gamla goda tiden. Exakt. Är vi redo för det här då? Det här är kul. Det här kan bli tufft. Känns som att jag ändå är redo här nu. Mycket lös folk på plats. Här har vi männen bakom, eller mannen bakom torsdagsfotbollen. Är du laddad? Som alltid. Finns det något, finns det någon vidiga futsalen här? Nej, det här är tuffasen som finns. Viktigaste då, det vill säga så kallad lottdragning av lagen. Nu är det en väldigt konstig kortlek, ett underligt... Jag vet inte alls vad det är för företag som står för den här kortleken, men så är det. Här drar man då ett kort och så visar det sig att jag är då tillhör svart lag. Det kan vara nitlott för många andra, framförallt. Ja, många andra. Svart är nitlott idag då. Är det Ekfors som har sett? Gary, vad har du? Ja. Vad har du? Grattis. Ja, det här blev vårt lag då. Jag är lite rädd för att det bara nitlott för många här att dra att det drar svart. Där kom bollen också. Den kan jag vara viktig med. Och där har vi våra motståndare. Det ser tuff ut alltså. Det ser mycket tuff ut. Det går fruktansvärt dåligt för oss nu i vårt lag här och för mig. Det är kraftigt underläge, men det här ser man från snart slut. Det blir kuppen och det är viktigt. Kanske till och med viktigare. Det är snabbaste vägen ut i Europa. Vi kämpar vidare. Fan också. Det skulle vara vår ledande spelare, Hesse, men det gick inget bra det här. Nej. Du kan inte vara nöjd. Inte du heller, va? Nej, jag är jättenöjd. Okej, okay. Ja. Då har vi din nivå. Nej, jag är en stor skäll. Ja, men nu tar vi kuppen. Kuppen är viktig. Ja, det är viktigast. Vi kommer vidare kuppen. Jävligt bister stämning i vårt lag här nu inför kuppmatchen efter en bedrövlig... Vi var liksom Kalmar FF. Släppte in ett gäng mål på kort tid. Och vår egen Rasmus Elm. Är du nöjd med din insats? Ja, det är riktigt dåligt. Riktigt. Ja, det ser bra ut nu. Vi har överläge i kuppen. Kan möjligtvis vara så att vi fixar det här. Men då måste vi ligga på bakåt i det blå laget. Matchvinnarkuppen, Mr. Marklund. Ja, vi vann kuppen alltså. Ja, vi vann kuppen. Ja, det är ditt första kuppguld. Okej. Ja. Fick du fyra en gång? Eller gjorde du fler då? Nej, jag gjorde ett. Mm. Men det var ju matchavgörande. Ja, fick du pris också så? Ja, stor pris. En Ralf Edström. Hej då, boys. Hej då. Satt den i handen till nu? Känns ändå skönt med en kuppvinst alltså. Det var roligt alltså. Det ligger bra bilder på det redan alltså. Hände ju när du stod i kassan. Vi sa det, han måste stå i stolpen och Johan och filma samtidigt. Vilka jävla räddningar, det får man ändå säga. Det var en räddning av bästa.
Ja, det är mycket fram. Hur många bra målvakter? Ja, en torsdagkväll i Rissne. I Jan Gretis gamla hoots här och Milosevic. Och alltid skönt att spela fotboll. Fan vad jag älskar det. Framförallt med såna här legends som brukar vara med här på torsdagsfotbollen. Nu så är det dags att sova en stund. Kommer nya tider och nya fotbollsmatcher. Hoppas man ju. Så länge man orkar hålla på så ska man göra det. Det är underbart med fotboll. Nu öppnar vi dörren här. Varsågod. Tackar.